Okej, nu befinner jag mig mitt i ett lopp. Nordens Ark Trail Run, 30 kilometer. Förra året sprang jag på 4.49. Lite förhoppning om att klara 4.30 i år. Under 4.49 så är jag nöjd. 4.30, då är jag riktigt nöjd. Då kanske jag ska springa tillbaka till hotellet, lägga mig och sova en god nattsömn. Så ses vi imorgon bitti när det är dags för lopp. Startområdet håller precis på att öppna här och jag har varit tidig och hämtat min nummerlapp. 10.50 är lyckonumret idag. Så det är betydligt bättre att ha sovit på hotellet i år än vad det gjorde förra året när jag fick köra upp tidigt på morgonen. Så det finns alla förutsättningar för en bättre tid i år. Nu ska jag gå upp på hotellrummet och byta om och fixa med ordning i lugn och ro. Sådär, dags att byta om. Ombytt och klar. Tullamannen-tröjan, Eyes on the prize. Nu kör vi. Då har vi blivit taggade inför starten. Det börjar komma lite folk. De säger att de har väldigt många anmälda i år, det är roligt. Det kommer mycket folk. Hur känns det? Jag ska fråga dig de här frågorna. Hur känns det? Trött. Hur känns det att ha en pappa på YouTube? Ja, men. Känns sådär. Det är inte lika häftigt när pappa gör det. 3 minuter till start, stämningen stiger. Nu är vi laddade. Kör vi. Här hände det som inte får hända. Istället för att starta aktiviteten så kraschade klockan och stängde av sig. När jag startade om den så fastnade den i en loop där den kraschade och startade om och kraschade och startade om och om igen. Det visar ju på det att man måste vara beredd på att vad som helst kan hända på en tävling. Det kommer en separat video om hur jag tacklade det och vad som hände med klockan. Så nu tillbaka till loppet där jag inte har en aning om hur långt jag sprungit eller vilken tid jag sprungit på. Mer än när jag lyckas fråga funktionärer eller andra löpare. Rulla filmen. Ja, man ska inte tro att Bohuslän är platt. För det är det inte. Inte någonstans tydligen. Jag har som sagt ingen aning om hur långt jag kommit eller vad klockan är. Men jag försöker släppa det och bara fokusera på mitt lopp. Fokusera på att få i mig den näring jag behöver under loppet. Och gå på känsla. Jag vet hur långt det är till första aidstationen. Och jag tänker att jag ska börja äta där eller strax innan när jag vet att den kommer. Nu när jag är här ute och springer helt själv så vill det till att hålla reda på markeringarna och inte tappa bort sig. Som tur var kan man lita på IK Granit. Vilken bra snitslad bana. Vi sitter väldigt tätt mellan snitslarna. Inte en enda gång har jag behövt undra vart jag ska. Kroppen känns bra. Jag känner mig faktiskt hyfsat stark till de här backarna som inte brukar vara min starkaste gren. Jag känner att jag inte är stark, men jag känner mig starkare än vad jag brukar känna mig. Jag ringde frun. Det har gått runt en timme sedan start så att hög tid att börja käka lite. Så jag trycka i mig lite bar. Första vätskestationen 7,6 eller någonting tror jag att ligga på. Särskilt västerkontrollen så gissar jag att jag är på 8 kilometer ungefär. Jag har sprungit det på, vad sa vi, en timme. Så 7.30 tempo i så fall. Och det ligger nog ganska bra till mot min plan. Planen just nu är att gå när du måste, springa när du kan. Och hålla lite känsla på pulsen. Så inte den sticker iväg allt för mycket. Ja, det är mycket backar upp och ner. Det är inte mycket som är helt platt. En del riktigt rejäla backar. Lite lera. Mycket trail. Mycket off-trail. Det här innehåller allt som ett riktigt trail-lopp ska ha. Men en sak som de inte har på det här loppet och som jag är väldigt tacksam för, det är kor. Inga kor på detta loppet. Welcome to my party, we're just getting started. A life is
a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. Tufft lopp. Så kan det gå när man bryter. Don't think I'll get on safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think I'll get on stage. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of... West Coast baby! Se vad du sätter fötterna, gubbe. Upp för en kulle, ner för ett berg. Det här är väldigt bra träning för mig på att springa backar. Nu har jag snubblat till på ett par ställen. Tydligt tecken på att jag börjar bli trött och behöver trycka i mig lite mer socker. Så nu åker vingummina fram. Men det är även därför jag har handskar på mig. Det är inte för att det är kallt, men det är mycket skönare att ta emot sig med handskar än utan. Men den här terrängen med ljungängar, lätt att snubbla i, snava. Där ja. Hej! Vet du vad det var för distans och tid? Jag har min klocka av. 2 timmar. 2 timmar? Och 13,5. 13,5. Ja. Det är Tack, tack. lite kvar. Ja, det är en bit kvar. Jag hoppas på att vara lite snabbare hittills. Jag vet att de värsta backarna ligger framför oss. Jag kämpar på. Det är ingen idé att räkna ihop loppet förrän loppet är gjort. Andra vätskestationen. 16 kilometer ungefär säger de. 11:15 är klockan. Ingen aning om vad det blir. Jag ringde upp min levande miniräknare och fick reda på ett 8:45 tempo ungefär ligger på hittills. Jag tror det är lite långsamt mot min plan. Nu har jag inte klockan som kan räkna utan beräkna målgång, men jag behöver rösa på lite, så tänker jag. Jag har ungefär 1 mil kvar och sista milen är värsta milen. Men fin utsikt, det får vi. Om man vill inte ramla ut för här på fel ställe. Så att man är lite försiktig på man sätter fötterna. Och det är bara korta bitar. Det är de branta stupen, så precis där tar man det försiktigt. Sen kan man ösa på lite. En vanlig backe, det har man väl ramlat i för. Nu är det uppför igen. Uppför. Ja, det här tror jag är högsta toppen. Inte sista toppen, men högsta. Men den är nerför. Sen uppför. Och sen nerför. Och sen uppför. Ja, nerför är fortfarande inte min paradgren, men jag blir betydligt bättre på det i alla fall. Vägövergång. Gud, låren är hamrade nu. Det var spännande att veta på vad jag ligger på för tid för att komma i mål. Jag får bara kämpa på så gott jag kan och hoppas på det bästa. Gick precis ner en bit upp på låret i myren här. 6 kilometer kvar. 3:37 hade jag sprungit på in till den vätskestationen. Ja, kan gå på 4:30. Stärkt av den tiden så kämpar jag på. Jag vet att jag har en ganska tuff backe kvar till en utsiktstorn och en väg ut för därifrån som också är lite tuff. Men det är
tror jag är det sista tuffa också. Vi tar och pausar lite här mitt i filmen för att ni ska hinna trycka på prenumerera-knappen och gilla-knappen. Superviktigt att ni gör det. Jag är supertacksam för alla som prenumererar, men jag vill att vi blir fler. Så tryck på knappen nu, så återgår vi till filmen. Har du tryckt? Bra, då kör vi igen. Nu kommer det en backe till. Nu är det att använda krafterna, gräva djupt och sen ta en gäll. Ja, där nere anar jag målportalen. Just nu har jag 2 val. Antingen kämpa på och komma in i målet, eller bryta ihop och stanna här. Sicke var brant. Aj, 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 det där gör ont i mina ben. Ja, det ser inte så jobbigt ut. Men efter nästan 3 mil och nästan 1000 höjdmeter så är det där något som kräver en viss viljestyrka. Att få låren att ta sådana stora kliv upp för en trappa. Men nu har jag å andra sidan ingenting att spara för, så att nu är det bara att ösa på. Det enda jag är lite rädd för är att ramla nu. Ramlar jag ordentligt nu så är det inte säkert att jag kommer upp igen utan hjälp. Nu ringer min fru och säger att jag är på väg i mål. Hello, nu är det dags att ställa på era platser. Hej, så, då är allt redo för målgång. Tack. Varsågod. Tack så du ha. Tack så mycket. Haft en bra dag. Tillbaka på Ja, bättre kan man inte ha det. Nej, härligt. Vilket väder. Ja, verkligen. Tack. Det är lite annat. Kom och kolla. Nu är det dagen efter loppet och jag är ute på en liten återhämtningsrunda. Det blev inte 4:30 igår som jag hade hoppats. Det blev 4:42 och hade jag gjort det snabbare om jag hade haft klockan och fått mer hjälp av den, kanske. 4:30 är ändå svårt, 12 minuter är mycket på 3 mil att ta igen. Men jag hade nog kunnat lägga upp det lite bättre, men jag tycker ändå under förutsättningarna, helt utan klocka och så, att jag la upp det väldigt bra. Näringsintaget funkade bra, jag hade energi hela vägen. De sista 6 kilometerna när jag insåg att det kanske skulle kunna gå, så tog jag i ordentligt och grävde djupt. Men Nordens Ark bjuder inte på några gratis kilometer och banan går upp och ner hela tiden. Så det höll inte riktigt mot slutet. Men jag känner att jag gjorde vad jag kunde. Och det känns idag i framsida lår och baksida lår att kroppen har fått lite att jobba med. Ja, det är ett fantastiskt trevligt lopp, så stort tack till IK Granit och Nordens Ark och alla arrangörer och frivilliga som hjälper till vid loppet. Det är ni som får det att hända. Och det är en jättetrevlig bana där uppe i Bohuslän. Och är man sugen på att pröva sig lite i backarna, då är det absolut ett lopp jag kan rekommendera. Supertrevligt. Och det kommer som sagt en film inom kort med en uppföljning av vad som hände med klockan. Och vad Garmin säger om det här. Det känns inte helt okej att en av deras dyraste modeller kraschar på tävlingsdagen och sen inte går att få igång igen. Nu är det tillbaka in i träningsblocken igen i vardagen och springa på och träna vidare inför Kullamannen. Så ses vi i nästa film.